För det första tycker jag att det är jättekul att få vara med. Det jag tar med mig, det synintrycket, det är att jag är ensam kvinna på hela scenen. Det är min första reflektion. Men om vi lämnar den åt sidan och ägnar oss åt de energifrågorna som vi ändå samtalar omkring idag, så ser vi att det finns ju en enighet att alla ändå vill värna om den energiöverenskommelse som ändå finns. Men att vi också öppnar upp för, nu är det mesta genomfört. Hur ska vi ta oss vidare, liksom, de här nya utmaningar som vi ändå står inför, som jag tror att också branschen behöver ha svar på. Och där är det en uppgift till oss politiker att faktiskt leverera tydligare svar. Ser du någon utveckling av energiöverenskommelsen som ni skulle kunna jobba med? Ja, absolut. Och där har vi gjort ett seriöst inspel med 9 punkter som vi tillsammans med Moderaterna har presenterat. Man har tagit det här till sig, hoppas jag, att man har lyssnat på det, de övriga 3 partierna. Och jag hoppas att vi också kommer att kunna få ett svar och en respons ifrån det. För det gäller ju att också se de utmaningar för 2016. Det har ju hänt en del sedan dess, tack och lov. Utvecklingen går framåt. Och här gäller att vi också ser de effektutmaningen, kapacitetsbristen som vi ser i storstäderna. Det finns ju en rad olika frågor som vi behöver hitta en lösning på för att fortsatt el ska vara en hygienfaktor för Sveriges alla medborgare och företag. Det var ganska eldig debatt. Det var lite spretigt, lite olika frågor som kom upp och sådär. Men jag tycker ändå det gav ändå en del. Alltså visade på en del viktiga skillnader mellan partierna. Men också faktiskt att jag tycker många partier sa att man var villig att liksom samtala vidare och fortsätta ha en sammanhållning i energipolitiken. Vilket jag har varit orolig för, just med tanke på att Moderaterna och Kristdemokraterna har ställt väldigt så svåra krav senaste tiden. En sak du nämnde som ni ska arbeta vidare med är villkoren för fjärr- och kraftvärmen. På vilket sätt då, undrar vi? Ja, men det som är så viktigt att komma ihåg med kraftvärmen, det är ju att den har en viktig roll att spela för själva systemet. Och det är ju inte minst så att när det kommer mer sol och vind, som det kommer komma, när vi går mot 100% förnybart, då behöver vi system för att balansera det där. Och då är kraftvärmen väldigt viktig där. Så att vi vill ju på olika sätt nu titta på hur man kan värna och utveckla kraftvärmen. Och jag tror ju då att man måste få till olika typer av marknadslösningar där man får betalt för systemnytta. Och sen så exakt hur det ska ske, det får vi återkomma till. Men att kraftvärmen är viktig och att den ska värnas, det står vi fast vid.